Hej och välkommen med på en introduktion över HSB inredningsval. Att flytta in i ett sprillans nytt hem är en härlig känsla. Särskilt om du själv fått vara med och bestämma hur ditt boende ska se ut. När du köper en ny lägenhet av HSB har du möjlighet att själv välja din inredning fram till ett visst datum. Vi på HSB erbjuder en mängd inredningsval för den fasta inredningen som ger dig ett boende med en stil och kvalitet som är hållbart över tid. Valen hittar du i vår inredningskatalog. Det är såklart inte så lätt att föreställa sig hur bostaden kommer se ut när man köper på ritning. Men ha i åtanke att man ofta har med sig en mängd saker som gör den personlig. Tycker du att det är svårt med val kan du alltid gå på vår favorit. Vilket innebär att du inte behöver göra några aktiva val och allt ingår i priset för din lägenhet. Genom att hålla den fasta inredningen, det vill säga kakel och klinker i badrummet, köksluckor, bänkskiva och golv, i neutrala toner skapar du inte bara en röd tråd genom bostaden, utan även ett hem som håller över tid, vilket är bra för både miljön och bankkontot. Med egna textilier, möbler och inredningsdetaljer kan du sedan lätt ändra utseende och följa trender. När det är dags att göra dina val får du en inbjudan till att besöka en visningslokal där du kan se prover på de flesta inredningsvalen som finns att välja på. Under visningen kommer du möta en av HSBs inredare. Titta gärna i inredningskatalogen så att du är förberedd när du kommer till visningslokalen. Inför att du ska göra dina val får du en länk samt inloggningsuppgifter till HSBs digitala inredningsportal. Notera att detta ska göras innan stoppdatumet som tydligt anges på portalen. Innan det sen är dags att flytta in får du en inbjudan till att komma på inredningsvisning i just din lägenhet för att se inredningsvalen du gjort, mäta och börja planera för din flytt. Har du gjort tillval får du en faktura på dessa innan tillträdet. Sist men inte minst säger vi välkommen hem! HSB, där möjligheterna bor.